Sjötunga Munier. En riktig klassiker. Det är jättebra att göra med rödtunga eller bergtunga eller vad man nu vill. Men just plattfiskar tycker jag gör jättebra. Den ska mjölas, men först och främst saltas. Tricket med munjär är att du ska steka den och servera den med samma smör som du steker den i. När du har på mjölet på fisken och sen lägger det i det brynta smöret så händer det som så att mjölet blir sött och karamelliseras. I början så använder jag klarifierat smör eller klart smör, därför att då tål det lite högre temperatur och då får du en fin stek utav från början. På slutet av stekningen så kommer du se att jag lägger i levande smör. Det är för att få med mjölkämnena och lite god smak. Då får du mycket lättare att bryna smöret. Det är bara två råvaror, eller tre, som är jävligt viktiga. Bra fisk, mjöl och riktigt bra smör. Sådär, nu ska vi gå in med lite levande smör. Hela tiden balansera värmen så att det inte blir för varmt. Ös fisken så du får den goda smörsmaken ner i fisken. Persilja. Sjötunga serverad med sitt eget brynta smör. Gubben Vedholm, han hade stjärna i 10 år. Och han gjorde inte mycket mer än så här. Fast han gjorde det jävligt bra. Glöm inte att kolla in mer om smör på Arlas hemsida.